Den här öya är lika stor som 20 000 fotbollbanor och består av flytande pimpsten. Den enorma pimpstenöya dukade för få veckor sedan upp i Stilla havet efter det som troligen var ett utbrott från en undervattensvulkan vid Tonga. Pimpsten har luftbobla i sig och är otroligt lätt. Det gör att den kan hålla sig flytande på överflata och på avstånd kan en stor massa av de här stenarna minna om fast land. Pimpsten som ska vara från klinkekule till basketball i störrelsen driv sakta men säkert mot östkysten av Australien och korallrevan i Great Barrier Reef.